Thank you. Fy fan, vad hemskt bra för helvete! Gud vad tack så mycket, jättesnällt. Okej, så... jag har två låtar kvar. Både Guerilla, Anchor, Da Young delar uppfattningen om att hardcore, punk, den alternativa scenen vi har här ska vara något mer än bara musik. Att ska kunna utbyta idéer här. Att ska kunna finna någon form av alternativplats här där vi kan söka skydd från all den skiten som kanske har hemma, i skolan, på jobbet. Här ska vara en frizon, tror jag vi tycker. Jag tycker det. För absolut alla. För alla välkomna. Och en sak som tycker det är coolt med Stavanger-scenen här. Att det är jävligt mycket tjejer här. Och jäntor och flickor. Och tycker det är så jävla gött att inte hardcore behöver vara en jävla pojkklubb. Så där tjejerna.